Yeah baby, babys, mina vårtor är känsliga. Klia med min tandborste så stimuleras jag. Lite som att onanera va, bara lite till av mig att älska. Gulgröna flyttningar är inte helt fel. Klia ger njutningar och smaken den är fet. Mina barn ska döpas till Klamme och Härpan. Hunden slickar smör utifrån min könsvårta. Mobba mitt yttre eller be mig ta ett kliv. Men kränker du min könsfrände tar jag mitt liv, babys. När jag säger sista ordet har jag spridit könskodomen. När jag lämnar denna jorden har jag AIDS i blodet. När jag säger sista ordet har jag spridit könskodomen. När jag lämnar denna jorden har jag AIDS i blodet. Skaffa mina könisar efter efterfrågan. Klamme och herpes, de har jag båda. Injicera bältros och infektioner. Koncentrerat HIV i bloddonationer. Jag har hepatit A, jag letar efter B. Vid 70 års ålder har jag hela alfabetet. Gonorré är nice, men det saknas ju blod. Därför ska jag ha AIDS när jag lämnar vårt jordklot, baby. När jag säger sista ordet har jag spridit könskodomen. När jag lämnar denna jorden har jag AIDS i blodet. När jag säger sista ordet har jag spridit könskodomen. När jag lämnar denna jorden har jag AIDS i blodet. Vad de säger, what doesn't kill you makes you stronger. Därför är jag lika stark som alla som lever. Jo, jag har AIDS, men jag säger det först efter vi har sex, baby. Yeah, tänk efter en gång till. Döm inte mig för jag har syfilis i min mikropenis. Blod i mitt kiss. Allt för ett möte med en slaskig miss brasiliana. Och jag bara får det lov att vara en dubbel bong hit med Mariana. Du kan kalla mig klamydia, jag smittar lika många. Är du ren nu? Är du smittad innan måndag? Jag gnider min kuk mot min mun, för jag vill ha herpes där också, inte bara på min pung. Ska jag skjuta dig nu? Det blir lättare så, för AIDS är inte farligt när man redan är död. Andra kallar kuken för typ Lillkalle. Jag kallar min för gärningsmannen. Fredrik Virtanen.